hit. Per, hur skulle du summera matchen? Jag tycker att Djurgården började mycket, mycket bättre än oss. Och med tanke på egentligen det som hände igår, att vi skickar iväg 6 spelare och vi plockar in ett antal juniorer som egentligen gör sin första riktiga match, så var vi kanske lite tagna av stundens allvar. Man kommer hit, som jag sa förra året, jag var här, i mer folk än vad som bor inne i tätorten hemma i Haparanda, så att det kanske var lite nervösa, men jag tycker att vi växer in i matchen hur längre den lider. Och sen kanske tycker jag att några av utvisningarna här på slutet är lite där hårda, så vi får inte chansen att kvittera, men sätter vi hela matchen så vinner Djurgården rättvist. Ja, jag vet ju hur det där är, hur grabbarna kände idag. De kände att det fanns ingenting annat än att vinna, och det brukar ofta vara en jobbig inställning att ha till matchen. Man har väldigt, väldigt stor ryggsäck på sig när man ska ut på banan, och det hade vi idag. Vi har ju varit med om liknande tillfällen, att man har massa folk borta, massa spelare borta, och då är gruppen väldigt desperat och jobbar väldigt hårt, och det gjorde Asbjörn idag. Så att vi hade svårt, samtidigt som vi då var väldigt spända tycker jag över hela matchen. Det var stundtal som vi fick igång åkningen och farten och speeden, men det var en spänd hockeymatch för våran del. Vi ville uppfylla alla krav, alla förväntningarna, både publik, allting som finns här på plats. Så det vi ska vara väldigt stolta är att vi trots allt klarar av det här, den här tuffa fighten idag. Det är ytterligare ett steg i utvecklingen för grabbarna och grejer under så här tuffa förhållanden. För det som här kommer vara resten av säsongen. Det kommer handla om liv och död varje enskild match. Så att det är bara vänja sig. Så här kommer det vara.